En hastigt insatt lunchklubb här för att det var lite nyhetstorka. Men en viktig nyhet som jag även har tagit upp i min video det är att nu har Sverige börjat exekvera utvisningar helt plötsligen. Det rör sig om då i det här fallet en kurdisk man, 35 års ålder, som nu flygs tillbaka till Turkiet där han är dömd till 14 år i finkan, i fängelse. Vad tyder det här på? Vad säger du? Jag har min misstanke. Ja, alltså det tyder på, det är ju, kan man säga, klart bevis skulle jag säga på att rättsväsendet, och där var ju HD också, sitter i knät och styrda av våra politiker. Mm. Rätt upp och ner. Det skulle ha skett tidigare annars. Det här är ju, man vill så att säga, man vill verkställa det här då, avtalet då, som man har med Turkiet då, att börja med en då. De vill väl se, kan jag tänka mig, åtminstone någon i början här, va, för att snart kommer väl ett nytt beslut. Va, och det är ju alltid sagt. Nej, men det är det som jag tycker det här bevisar. Va? Alltså för många fall där domstolarna har sagt sitt, grova brottslingar av olika slag, våldtäktspersoner och annat som har utländsk bakgrund och kanske till och med inte hade uppehållstillstånd i Sverige, de kan inte utvisas, säger man från domstolarnas sida, för att de riskerar att få göra värnplikten i sitt hemland och eller att förfölja, riskera att bli förföljda eller fängelsestraff då som väntar. Vilket jävla hyckleri är det? Men det bevisar ju att politikerna lyfter luren eller gör någonting och säger nej, men den där ska du utvisa för det har vi bestämt. Och han ska ju få fängelse där nere. Ja, han har dömt till 14 år nere i Turkiet. Och det är kanske lite mer jobbigt i turkiskt fängelse än att riskera att bli förföljd. Alltså, lite mer jobbigt tror jag det är. Ja, och jag menar det är så jävla typiskt, det är så äckligt svenskt, korrupt så det finns inte på kartan. Alltså. Ja, jag tycker det är klara bevis för att domstolarna i Sverige, all rättssäkerhet är ju som out the window, den är bortkastad, det är politiskt styrt allt. Så är det, jag håller med, det är tragiskt alltså att se, va? Men det är bara för oss vanliga människor som inte vaknar då, eller som är väckta då, har insett det här, så är man direkt förvånad. Men det är ju förfärligt att inte fler människor ser det här, uppmärksammar det och reagerar på det, va? Att de tror fortfarande att det är en demokratisk stormakt Sverige eller något liknande. Ja. Framförallt att man tror på det, att det är rätt, man tror att vi har rätt säkerhet i det här landet. Den är så blåst. Det var länge sedan den försvann. Ja, det var ju det. Herregud. Ja, men det här tycker jag är ett talande exempel. Sen har vi vår justitieminister Morgan Johansson. Han är en flitig twittrare som de flesta känner till. Va? Han vräker ur sig väldigt mycket hat och hot tillsammans med Annika Strandhäll. Va? Och på Twitter, nu vill ju då Morgan, han får ju med rätt mycket kritik där, han hinner inte stänga alla konton, alla kommentarer och så vidare i den takt de rasar in mot honom. Så nu har han gått till Säpo och tycker att lagt ett förslag om att Säpo ska börja kartlägga högerextremism på Twitter. Och hur ska han definiera det? Nej, det talar han inte om. Nej, och vem ska avgöra vad som är högerextremt och inte? Jag har försökt tidigare år här med intervjuer ringt upp och få en definition på vad innebär högerextremism för någonting. Det är ingen som kan säga det. Nej. Det är bara ett sätt att stigmatisera, va, och egentligen då hata och hota, som du säger. Ja, eller sätta en stämpel på dem som inte tycker som Socialdemokraterna. Ja, just det. Hitta liksom ett epitet. Va? Ja, men det är högerextremism där borta. Eller åt det här hållet, förlåt mig. Precis. Ja, de värsta kåsyparna är ju sossarna själv. Då. Nu börjar jag gå ut för dem lite grann, jag sett dem. Men det vänder vi snart, alltså, fort det kommer ett löfte till pensionärerna. Ja. Miljöpartiet är tydligen över 5% nu enligt någon undersökning. Ny sån här Novus eller vad det var. I och för sig tror jag inte på dem. De är också köpta. Va? Så att, ja. Det är beställda undersökningar. Ja, det är absolut. Så, och förklaringen tycks vara att ja, nu är det andra som stödröstar. Men sen min förklaring är att SVT har drevat nu stenhårt med klimathotet i de senaste 4 veckorna.
Varenda jävla SVT-inslag så är jorden går under och det brinner och Erika Bjerstrand får mer tid än någonsin. Ja, de har ju dammat av Rockström också, såg en artikel här idag. Agronomen som är i Potsdam eller vad det är. Ja, som också har varit på Bilderberggruppen. Det är ju så komiskt allting, alltså. Det är så jävla genomskinligt så det finns på kartan, alltså. Nej, men det är som Reiner säger, Full Mission intervjun som var med Ulf Bittner och Ulf Bergstrand, alltså. Mm. Hela världen är i princip helt korrupt, va? Alla politiker, va? Sen är liten av liten såklart, va? De är bara marionetter, alltså pappisar, va? Mm. Alltså politikerna, och det visar ju det här. Han har helt rätt. Han har helt rätt. Han har sett den här skiten nu väldigt tydligt från insidan, va? Efter att ha gjort typ 130 sessioner av 5 timmar med djupintervjuer av olika då, människor. Ja. Så att det är så. Intervjun ligger på Swebtube och förbättrar uppbytt när Sverige granskas med Rainer Fulmilch. Mycket värdefull att se, den är 1 timme och 5 minuter, men det är en mycket väl... Jag kan glädja de som eventuellt inte bärska engelska så bra, att jag håller precis på att rendera den med svensk text. Okay. Den kommer att komma ut på min kanal i eftermiddag, eller om någon timme förmodligen. Med Google-fulltextning, ja, men den är bättre än ingen text alls. Det är bättre än ingenting, va? Med tanke på att Rainer är ju väldigt välverserad i... Ja, han är otroligt bra. Men Bittner och Bjerstrand är ju som vanliga amatörer på engelska, va? Så att, ja, de fixar det, tycker jag, ganska bra. Ja, det är helt godkänt. Man kan inte förvänta sig mer av folk i den åldern. Så att, ja. Nej, nu är jag snart med den gruppen. Jag blev ju 63 igår, så att det är... Ja, det går. Jaha, men grattis, det visste jag inte. Nej, men det är lugnt. Ska man sjunga egentligen för dig? Nej då, tack. Ja. Nej, det är lika bra att jag inte gör det, men... Ja, det är väl mest för tittarnas skull, tänkte jag. De kanske vill ha lite humor här så på morgonkvisten. Ja, just det. Men då är det risken att när jag skulle börja sjunga med någon grattisvisa för det, då skulle de stänga av det här. Då missar de då slutet på vår sändning här. Ja, det blir så här tillfälligt avbrott. Bang. Ja. Ja, det vi kan konstatera då i slutord från mig, det är ju att rättsväsendet är bevisligen politiskt, och politiska domar helt enkelt som påverkar folks liv i hög utsträckning. Vi kan inte lita på vårt rättssystem i Sverige och inte någon annanstans heller, det är tydligt. Ja, och varför har ni, och det här var rutinärende påstår då våran justitieskurk. Mm. Jag menar, varför har de inte gjort det tidigare då, utvisat honom? Han är inte blivit haffad nu. Han har ju säkert suttit eller levt lustans lakej, vill säga. Han har haft en välordnad tillvaro här i Sverige ett bra tag, kan jag tänka mig. Jag vet inte, men det skulle jag tro. Mm. Varför ett rutinärende? Det här är ett rutinärende att styra domstolen, så kan man just säga. Det. Han blev dömd 2 gånger i Turkiet, 2013 och 2016. Men det framgår inte om det var hans frånvaro eller hur det har gått till. Men det var kontokortsbedrägerier, va? Det handlade om. De här två domarna då, som sammanlagt blir 14 år i fängelse för honom. I turkiskt fängelse. Lägg märke till det. Ni kanske har sett den gamla filmen från 80-talet, Midnight Express. Ja, just det. Jag kommer inte in på. Den beskriver en amerikan som åker dit för knarksmuggling i Turkiet. Ja, det kan inte vara kul. Det är en väldigt ruggig beskrivning, va? Hur han blir behandlad där. Han har ju visserligen då försökt smuggla kokain eller vad fan det var ute ur Turkiet, så han är ju en brottsling. Men den filmen är en av de värsta rysarna jag någonsin har sett, va? Den är ganska av dokumentär karaktär, kan man säga. Midnight Express, den är från 84 eller något sånt. Ja. Däromkring. All right. Ja. Nej, men tusen tack att du tog dig tid. Jag vet att du är gäster i Bornholm. Har du fått kuvertet från Sverige ännu? Nej, det är dansk postgång egentligen. Nej, jag har inte fått det. Nej, jag postade det i tisdags. Ja, du får räkna med en vecka till Bornholm i alla fall. Jag vet inte hur övriga Danmark, men det är en extremt dålig postgång. Ja, det ska ju lastas på en båt och så vidare. Så det kan man väl förstå. Ja, ja, de har väl en sån här postrodd från... det tar lite tid. Lysta kanske, jag vet inte. Ja, just det, de rodde förr i världen. Ja, de gjorde ju det förut. Eller seglade. Det finns ju ett museum i, vad heter det, Ekerö på Åland.
just om Åland. De kör ju en Ålandsrodd också för att fira den här gamla postrodden. Man rodde över till Åland med varor och brev och grejer. Ja, det var ju vanligt här för Bornholm. Alltså, det fanns civilisation här sedan bronsåldern. Alltså, då har man inte liksom simmat och det fanns inga motordrivna fartyg då riktigt. Va? Så att, de har ju paddlat hit fan, på ena skott. Eller med stödsegel och lite sådär. Ja, kanske stödsegel i bästa fall då. De allra äldsta bosättningarna. Som... Ja. Ja, men jag säger tusen tack att du tog dig tid och så önskar vi tittarna en trevlig helg som kommer här. Exakt, jag kan lägga till då att jag kommer att vara trollsam med att lägga upp grejer fram till åtminstone till och med söndag. Eftersom jag har folk här, den här släktingen här som hälsar. Ja, visst. Ja, men det, så är det. Ja. Du kan inte vara oartig mot dina gäster. Nej, det kan inte vara. De är nere och simmar nu så att badar i havet. Ja, härligt. Ja, jag ska nog hoppa i mellan här. Det var ju jätteskönt igår. Mm. Så får vi se om det är väl ungefär samma idag. Det är 25 grader här i vattnet. Ja, det är det här också kan jag säga. Det är 26 grader ute så. Ja, det är härligt. Glad sommaren är kvar än så länge. Ja, den är det. Precis. Sen har vi bokmässan den 20 augusti. Det är bara att gå in och anmäla sig på svenskabokmässan.se. Finns lite platser kvar enligt arrangören. Mm. Och de har även efterfrågat lite funktionärer. Jag har lovat att passa någon kamera och sådär och hjälpa till lite. Och så ska jag vara med i någon diskussionspanel också. Så det blir trevligt. Och du kommer på där. Och så. Man kan ju se deras program på deras hemsida. Absolut. Finns där. Man behöver inte vara där på plats, men det är alltid trevligare att träffa folk i riktiga livet. Ja, precis. Ja. Precis. Kasselstrand ska vara med, Islands före detta premiärminister. Det är lite prominenser sådär. Ja, definitivt. Det är närmare 100 pers alltså, som talar. Eller på ja, som, exakt. Som paneldebattörer. Precis. Ja. Exakt. Nej, men det hälsar vi alla välkomna till. Ja. Så säger vi tack för idag då. Yes, tack.